Mitt namn är Fanny Karina Karinasdotter och jag är en av två konstkonsulenter i Västerbotten. Vi arbetar för att stärka strukturerna för konsten i länet och arbetar mot yrkesverksamma konstnärerna i länet, för barn och unga och för allmänheten. Sedan 2015 är vi uppdelade på två huvudmän, Konstfrämjandet Västerbotten, där jag befinner mig, och Museum och Lander i Skellefteå. Konstfrämjandet har funnits sedan 1978 och arbetar under devisen Konst för alla, medan Museum lander jobbar bland annat med genusfrågor och ska föra ut samtidskonsten i regionen. I Västerbotten har vi en levande konstnärsken tack vare de utbildningar, både på förberedande nivå och på högskolenivå, det vill säga Umeå Konsthögskola som vi har här. Vi har också starka institutioner, bland annat Bildmuseet i Umeå, som tar hela världens konst hit till oss i norr. Samtidigt har vi utmaningen med att vi är ett stort län med långa avstånd och det är stor skillnad mellan kust och inland där de flesta konstnärer och konstnärscenerna finns efter kustbanden i de två större kommunerna och inlandets konstscen bärs framförallt upp av ideella krafter. För målgruppen barn och unga samarbetar vi just nu med Konstdepartementet i ett projekt som heter Det konst och skola möts. Det gör vi för att utbilda fler konstnärer att arbeta mot barn och unga i Skapande skola-projekt. Ambitionen är att få barn att möta fler konstnärskap och olika typer av metoder. För de yrkesverksamma konstnärerna har vi bland annat ett mobilitetsstöd. och Det syftar till att stärka konstnärers möjligheter att resa, ställa ut, göra research på olika platser och stärka deras konstnärskap. Västerbotten har en svag infrastruktur för konst. Just därför arbetar vi nu med att ta fram en plan för ett mobilt konstrum som vi hoppas kunna turnera runt i länet och ge alla medborgare möjligheten att möta konst. Vi vill skapa ett rum för samtal, och utställningar och diskussioner. Vi hoppas att alla människor på det här sättet får möjligheten i alla fall, att möta konst av olika slag och olika uttryck. Och få förståelsen för att konst kan vara så mycket mer än bara en vacker målning.